Idag så är det måndag och ja, jag har vaknat och jag ska jobba idag och sen vet jag inte mer vad som händer, men och så skulle jag gå ner och äta frukost. Så det gör vi. Nu så har jag ätit frukost och jag har tagit på mig lite. Jag ska ha en klänning också. Och så ska vi fixa håret och skriva iPad. Och sen ska jag till jobbet. Men om jag stoppar ner er nu så ses vi igen på jobbet. Alltså, det går så där idag. För att jag fick inte jobba. Alltså, jag har ju ont i huvudet. Och det har jag ju varje dag, men idag är det extra ont. Sen har jag lite ont i magen. Och då så sa de att jag får vara hemma idag och inte jobba. Och så kan jag få jobba imorgon istället. Men alltså, problemet är att jag hatar att vara hemma. För att jag älskar jobbet så mycket. Alltså, jag vet inte, jag tycker bara om att jobba för att det blir liksom att man gör någonting. Och alltså, man brukar alltid jobba. Och jag tycker det är skitkul. Men ja, jag fick inte det idag. Utan jag fick vara hemma så att jag blev rätt ledsen och massa sånt. Och ja. Men nu har vi pratat och jag får hemma idag. Jag får sitta och spela, jag skulle pärla lite, kanske se Käppis. Så får vi väl se vad som händer idag. Men ja, nu sitter jag och spelar lite i alla fall. Och jag vet att nu kommer jag få massa kommentarer att bara, ja, men har du ont i huvudet kanske du inte ska sitta och spela. Du kanske inte ska sitta framför en skärm. Men alltså, det är inte därför jag har ont i huvudet, utan jag har ont i huvudet för att det är någonting i huvudet som om en växer där eller vad nu det är. Alltså jag hänger inte riktigt med på vad det är. Och det är därför jag har ont i huvudet. Det är ju inte för att jag menar att jag sitter framför en skärm eller massa sånt som många tror, eftersom att jag ofta sitter och spelar när jag säger att jag har ont i huvudet. Men ofta sitter jag och spelar för att det är en alltså lugn sak att göra. För att ja, men det kanske inte riktigt funkar att vara ute och på studsmattan när man har jätteont i huvudet. Utan då sitter jag hellre och spelar och bryr sig om mig. Liksom inget spel behöver tänka på precis. Utan du springer bara runt på ett fält och behöver du paus, ja, du kan stå still och bara inte göra så mycket. Det är så att det är liksom inget jättesvårt. Så nu så har jag varit nere och pratat lite och jag kommer få min utdrag eftersom att jag inte är sjuk, alltså med feber och sånt, utan det är huvudet och så här, så att vi vet varför det gör ont, alltså att jag inte är sjuk eller vad nu man ska förklara det som. Så jag kommer få min utdrag om huvudet ändå känns bra. Och sen nu när alla åkt till jobbet så ska jag och Liss baka bullar. Så det blir ändå en bra dag hemma. Alltså det blir inte det här
Typ att hon sitter och inte gör någonting utan det händer ändå lite. Och baka bullar är gott och kul att göra. Så jag är glad igen. Spelar Roblox, jag låter liksom, jag ska se om ni kan se det, men jag låter min gubbe stå så här, alltså jag ska ha så jäkla mycket pollen härifrån, så det är bara låta gubben stå och så pilla lite ibland bara för att den inte ska liksom tro att jag är borta liksom, utan att jag sitter här, och så säger jag öron till min käpphäst samtidigt, så att jag gör allt. Ja, nu kan vi prata igen. Men liksom, jag visste ju inte i morse när jag började vlogga att jag var tvungen att vara hemma idag. Och då så blev det sådär bara, ja men... Nu så har jag suttit väldigt länge och spelat Roblox och sitt käppis och pratat med Lotta. Så nu var det dags för fika, för nu har alla andra också kommit hem från jobb. Nu så har jag fikat och nu sitter jag fortfarande och syr. Jag sitter och spelar Roblox och jag kollar på familjen Akronve. Så vem har sagt att man bara kan göra en sak som det? Nu så ska jag avsluta, för nu ska vi åka iväg på min utedag. Men alltså... jag har ändå haft det rätt bra när jag sitter och spelar. För att, alltså ni som spelar Beast Swarm, ni vet hur jobbigt det är att springa runt på ett fält när man ska ha så jäkla mycket saker. Eller mycket pollen. Men jag har ju sprungit runt på stubben nu hur länge som helst. Men alltså, jag har ju bara låtit den stå där. Så att det har ändå gått rätt snabbt. Jag vet inte, ja, jag har fortfarande... väldigt långt kvar. Jag har kommit till typ hälften nu. Jag har ändå hållit på några dagar. Ja. Men jag har liksom samtidigt kollat YouTube. Samtidigt har jag sett, alltså, titta här. Vad söt. Med mannen. Det ska bli en unicorn. Men ja, nu ska jag avsluta, för nu ska jag på utedag. Vi ska till djuraffären får hitta mat till potatis, för hans mat börjar ta slut. Nu så har vi åkt på min utedag och vi var i den djuraffären precis. Men de hade typ inte det här typ maten som potatis ska ha. Så vi ska gå till den andra djuraffären och se om de har den. Vi hittade faktiskt maten i andra affären. Där är den. Och jag hittade också Carefresh. Alltså... jag har ju börjat använda det istället i buren. Och det är faktiskt jättebra.
Och ja, men jag har typ i buren nu, och jag brukar ju bara ta bort, alltså på de skitigaste ställena där han har bajsat. Så därför räckte det med en liten just nu. För det är ändå rätt mycket i dem. Men nu ska vi bara vänta på taxi nu. Ja, ganska snart. Okej, och sen åka hem och sen får vi se vad som händer. Men jag mår i alla fall bättre nu än vad jag gjorde i morse, så att jag är ändå nöjd att jag fick minuter då. Nu så har vi kommit hem och jag har bärt upp maten och hairfreshet. Och nu skulle vi snart äta. Jag skulle få nuggets och makaroner. Nu så har jag ätit upp och jag fick faktiskt en vattenbakelse som efterrätt. Det är gott. Nej, för de är inte goda imorgon. Nu så har vi ätit och vi har även skrivit så alltså på alpackan. För jag ska börja sy en alpacka också. Samtidigt gör jag denna alpackan är på beställning, så den måste jag bli färdig med. Ja, inte nu, men om 11 dagar tror jag det var. Så jag får se hur det går. Men det var en av mammas jobbkompisar. Hon bara undrade så här lite snabbt. Så jag lovade ingenting utan sa att jag skulle försöka se om jag hinner. Så vi får se. Och samtidigt som jag sitter och syr och sånt, så tänkte jag, jag kan ta limmet förresten, för jag behöver lim. Så tänker jag att då kan jag sitta och samla pollen på stubben. Nu så var det dags att typ gå i säng. Jag har, alltså även om det var jobbigt i början, alltså idag alltså på morgonen. För jag var ju ledsen för att jag inte fick jobba och det här. Så blev det faktiskt en bra dag ändå. För att jag mådde bättre senare idag och jag orkade liksom ha min utedag. Och jag har orkat sy och jag har orkat göra saker faktiskt. Så det känns ändå bra. Men potatis, vad tog du vägen? Men nu ska jag i alla fall i säng. Så jag hoppas verkligen att... Men jag hoppas verkligen ni tyckte om den här videon. Så klicka gärna på tummen upp. Kommentera om det är någonting. Dela och prenumerera, så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!